Susanna Karlsson fann sin stora kärlek Hannes Haraldsson under sin medverkan i Bonde, söker fru 2018. Året därpå friade han till sin älskade Susanna i kohagen hemma på gården utanför Valdemarsvik. Efter programmet har kärleken spirat och relationen utvecklats. De senaste åren har de två bildat en egen liten familj. Under hösten förra året välkomnade familjen ett nytt litet liv. Sonen Tor föddes och paret var överlyckliga. Lagom till jul i fjol berättade Susanna att familjen skulle utökas ytterligare. Hundvalpen Lia skulle flytta in hos familjen och hunden Indy skulle bli stora syster. Men nu kommer Susanna med ett tråkigt besked. Den stora familjen tvingas nu att splittras och den älskade hunden Lia kommer behöva flytta. I ett känslosamt inlägg på Instagram berättar Susanna själv om den smärtsamma insikten. Susanna har inte den tid som krävs för hunden. Här kommer lite ärlighet och sårbarhet, skriver hon under den tillhörande videon och tillägger. Det blir inte alltid som man tänkt sig, och just nu letar vi nytt hem för Lia. Min fantastiska Lia som jag har haft i ett år nu. Tiden för henne uppstår inte så naturligt som jag innan trodde, och jag ser inte mig själv kunna få till tiden och orken som krävs för att hon ska bli den hund hon kan bli. Det känns skamset att erkänna det för mig själv, men samtidigt skönt att våga ta beslutet. Susanna konstaterar att det kommer ta tid att hitta ett hem till Lia, men att hon förtjänar det bästa. Det kommer ta tid att hitta rätt hem, för hon förtjänar det bästa och vi kommer få mer tid tillsammans innan hon flyttar. Jag ska gosa ihjäl mig med henne till den dagen kommer. Thank you.